Så välkomna till Gran Canaria. Och det första vi ska göra då givetvis är att trolla fram vår checklist before starting engine. Och eftersom jag är lat så trycker vi bara på autocomplete page. Så kan vi se till flaps till auto, landing gear down, ja givetvis. Så ser vi till att starta motorn. Vi ser till att sätta igång våra elektroniska system. Vi sitter i en Super Hornet. Och jag vet inte hur man startar upp en Super Hornet ens med checklisten, om jag får vara sådan. Så APU startar upp. Och vad vi ska göra nu, det är att vi ska ta en liten flygning där jag var på semester. Och jag ska säga så här, när jag tänkte tanken att åka till Kanarieöarna så tyckte jag att det lät som en lite tråkigare alternativet, får jag väl ändå medge. Jag trodde inte att jag skulle uppskatta Kanarieöarna på det vis jag gjorde, men semestern blev väldigt mycket en semesters semester. Det vill säga, jag har alltid trott att jag var den person som skulle vilja ha upplevelser på min semester, men det fick jag på Kanarieöarna. Jag snorklade, jag åkte på 2 stycken delfinsafaris, vi var på ett akvarium, vi tog det lugnt, liksom. Det var en bra blandning av lite allt möjligt. En av de sakerna som inledde semestern, det var dock att jag fick se parkerade F-18 Hornets på Gran Canarias flygplats. Och det, sånt livar upp. Jag menar, det är alltid kul att se F-18 Hornets. F-18 Hornets är ett av mina favoritflygplan genom tiderna. Så uppenbarligen så tyckte jag, blir man glad när man taxar förbi och så, ja men, några Hornets som står där precis vid änden av banan. Lite synd att man antagligen inte fick ta bilder på dem. Enligt vad jag hört senare så är Gran Canaria en av spanska flygvapnets mest prioriterade flottiljer. Mycket på grund av behovet att försvara den ekonomiska zonen och patrullera sagda ekonomiska zon då. Så Spanien har ändå en rätt respektabel styrka stående där. Det kan antagligen i vetskaperna om att det inte är världens lättaste ställe att försvara om de skulle behöva det. Så vad vi helt enkelt ska göra, det är att vi ska flyga från Gran Canaria. Så ska vi flyga ner till orten där jag bodde under semestern, Puerto Mogán. Enligt navigeringssidan så ska det ta ungefär 14 minuter. Men jag tyckte ändå att det var lite mer underhållande att flyga med just en Hornet. Så flaps ska vara på hälften. Anledningen till att flaps antagligen inte vill vara på hälften just nu är för att min Hotas antagligen kör över flaps leveln. Så där, klar. Så ska vi köra before takeoff, flaps, autocomplete page. Så ska vi se till att vi inte har så. Nu är min sådär, nu är den flight controls, free and correct. Så, då börjar vi med att försöka taxa oss ut härifrån. Planet verkar vara igång. Vi har en vi verkar ha ett passagerarflygplan där som håller på att taxa ut. Vi ska se om vi inte kan följa efter just det planet. Jag har ställt in live-trafik, så det där innebär att det finns antagligen ett plan på just Gran Canaria som just nu håller på att taxa ut. Men det innebär också att Gran Canaria är en rätt upptagen flottilj. Eller inte bara upptagen flottilj, upptagen flygplats. Så vi kommer antagligen få kämpa lite extra för att hitta ett fönster för avfärd. Jag måste ändå säga att det jag ser hittills är
väldigt realistiskt. Det är dels en massa vindkraftverk, men också terrängen. Terrängen är lite grönare än vad jag hade väntat mig, men eftersom det här är höstväder så blir jag inte så förvånad över det. En sak som är värt att notera om Kanarieöarna är att även om vi svenskar gärna åker dit på sommaren som en del av charterresor och allting sånt, så är Kanarieöarna tydligen som mest populära på vintern. Och det skulle ju förstås, eftersom det är november just nu och jag har vädret relativt inställt till så som vädret är där nere, så förvånar det mig egentligen inte att det är betydligt mer grönt. Vi ska faktiskt ta och rulla på ytterkanten där eftersom vi just nu styr med hjälp av våra motorer och jag... Ja, där hade vi julbromsarna. Jag har inte varit speciellt aktiv med att binda upp mina kontroller för Flight Simulator, utan när jag flyger Flight Simulator så gör jag oftast väldigt specifika saker, vilket gör att just såna grundläggande saker som taxningskontroller och... Ja, vi har ett plan som är precis på väg in där. Nu fick vi dessutom Achievement Backup Plan, så undrar... Ja, vi har ett plan på väg in för landning här. Jag har precis taxat ut på startbanan. Vi drar iväg. Full fart! Gran Canaria Tower, Shooter, Departure, Departing for Puerto Morgan. Någonstans sitter en jävligt arg flygledare och skriker på mig. Det kan jag garantera. Så, ställ upp. Ja, jag tror att de skriker på mig av en annan anledning. Jag skulle överhuvudtaget inte ha startat där. Varför får jag nästan inget ut? Vi rörde oss helt enkelt för fort. Verkar det som. Vi ska plocka fram den där checklistan igen. Jag har inte så mycket kontroll över mitt flygplan. Så där. Auto control page. Flaps till auto. Paddle switch. Yoke visibility. Alltså nu har vi fått lite mer kontroll över planet. Jag tror som sagt att det var på grund av att vi hade så pass hög hastighet som... Som sagt, grundläggande saker i den här flygsimulatorn har jag en tendens att fullständigt glömma bort. Men nu är vi på väg lite åt fel håll. Egentligen ska vi vara på väg söderut. Men jag tänkte att... vi kan ta en titt på Las Palmas faktiskt. Las Palmas ligger här framme och jag tyckte faktiskt att Las Palmas var en av de lite mer tråkigare städer jag varit i. Men det säger inte så mycket, därför att jag var bara i Las Palmas i några timmar. Och under vårt besök så besökte vi då ett akvarium som ligger här vid hamnen. Jag ska se om vi kan försöka se det, men från luften så ser Las Palmas faktiskt rätt okej ut. Vägarna ser också rätt okej ut. Det är inget av det där infernaliska gröna som finns på Nordic-kartorna. Fartygen i hamnen ser inte mycket bättre ut, vilket är lite synd. Och dessvärre så verkar det också byggnaderna vara av det lite mer tråkigare slaget. Intressant nog, så den där lilla istoppen ni ser där nere,
Eller nej, det där var inte den. Där är gallerian där vi parkerade. Då borde akvariet ligga. Ja, så jag ser inte riktigt vart det där akvariet. Jo, akvariet borde vara den långa avrunda byggnaden som jag tittar på nu. Och nära rondellen där. Och som sagt, den gråa byggnaden där, det var ett köpcentrum där vi parkerade. Så visst är det kul. Jag använder den F-18 Hornet och en livestream till att berätta fullständigt medlösa semesterminnen. Men om ni är med så här långt så kan jag lika gärna fortsätta. Jag tror att jag inte borde dragit på full gas med tanke på vad som hände med mina flight controls förra gången. Så vi ska helt enkelt bara fortsätta söderut och skapa lite ljudbangar över Gran Canarias stackars befolkning. Nej, helt ärligt, vi ska inte köra ljudbangar över Gran Canarias stackars befolkning. Snarare så ska vi ta lite höjd. Vi ska se till att se lite mer uppifrån. Och sen så kan vi ta ett pass över flygplatsen igen. Som sagt, vi åkte bil där nere. Vi hyrde en egen bil. Och det var ett av de bättre besluten, för det gav oss en så mycket större frihet som vi annars inte hade haft. Och vi valde inte heller någon chartertour eller någonting sånt, även om det för mig som tycker om att ha så mycket som möjligt fixat på förhand, så finns det en viss lockelse i att beställa all inclusive och veta att maten alltid är fixad, att frukosten alltid är fixad, den sortens saker. Men i själva verket kom vi nog undan betydligt billigare med just att vi fixade maten själv, eller vi fixade frukost själv och så åt vi på någon av de olika restaurangerna varje dag. Och det var fan med snorbilligt i jämförelse med vad de skulle kosta till Sverige. Just nu tittar vi ner på flottiljdelen av Gran Canaria som Gran Canarias flygplats, vilket kanske inte är så konstigt att den inte är lika väl modellerad, men de hangarskydd som fanns där var i alla fall det stod Hornets parkerade utanför dem, och jag tyckte det var lite intressant, därför att man skulle kunna tänka sig att en Hornet skulle bli rätt varm om den står i 35 grader värme. Och återigen, alla de här vindkraftverken, det är också väldigt, väldigt mycket Gran Canaria. Eftersom det finns så mycket platt land och det blåser nästan ständigt från havet, så varför skulle de inte ha vindkraftverk? Det är en smart investering. Sen så kanske inte vi borde flyga fullt så nära dem, men vad tusan. Så, vi justerar nostrimmen något. Motorvägen här nere heter typ GC1 eller någonting sånt. Det finns egentligen bara en motorväg. Och det är en ringled kan man väl ändå säga, som går i princip runt större delen av ön. Och där har vi en av de många go-kartbanorna och ett mindre övergivet flygfält också. Men kan ni sluta upp med det där? Jag tycker det är lite störande att Microsoft Flight Simulator har den här lilla irriterande tendensen av att bara slänga upp en notis om connection lost. Ja, men det är inte säkert att jag bryr mig om den saken. För det gör jag inte. Jag bryr mig inte om connection är lost eller inte. Jag vill bara fortsätta flyga. Ja, successfully connected. Successfully broken my immersion. Ja, i den immersion som finns då. Men jag tycker om att bara sjunga in i mina upplevelser. Så det där skulle kunna vara Puerto Rico, men jag tror inte det. Vi har nog inte kommit så långt ännu.
Dessutom är Puerto Rico en större stad. Det känns som att oavsett vart man hamnar någonstans, om det talas spanska där, så finns det ett ställe som heter Puerto Rico. Nu har inte jag ens min karta påslagen här, men vi följer helt enkelt bara kustlinjen. Och så borde det vara Teneriffa vi har rakt framför oss också. Ja, men där! Det här är, skulle jag gissa, stranden vi snorklade på. Det behöver inte vara det, men den känns... Nej, förlåt, det där var Puerto Rico. Det där var definitivt Puerto Rico. Och anledningen till att jag vet det, jag ska faktiskt ta ett omtag där. Puerto Rico var därifrån den första delfinturen vi åkte, utgick ifrån. Och den var skräp. Alltså, jag menar inte nödvändigtvis att den var så pass dålig. Vi såg delfiner, okej? Vi såg delfiner. Så det känns lite elakt att säga att delfinturen som utgick från... Ni ser de där träden där nere, cirkeln med träd. Där har vi Spirit of the Seas. Men vi var för många ombord. Och när ett hundratal personer alla ska se ett gäng delfiner som finns vid fören, så börjar man, och dessutom så kränger båten rätt kraftigt till den grad att man knappt kan röra sig ombord på den. Då börjar vi prata om att det var ett mycket bättre val, det jag gjorde lite senare, vilket var att ta en mindre båt från just Puerto Rico. Och är det någonting jag verkligen önskar mig, så är det att min mamma och plastpappa som hängde med på Spirit of the Seas i själva verket hade hängt med på den mindre båten. Den var lätt topp 10 upplevelser i mitt liv. Att hänga med en liten båt ut på Atlanten och se delfiner på bara några meters avstånd. Alltså, jag kan inte säga hur jävla mycket det betyder för mig. En annan sak som var jävligt coolt, och det var den stranden där nere. Det borde i alla fall vara den. Det var att snorkla. Och det var säkert en rätt bra inkomst för vår snorklingslärare, för han hade redan allting som han sen lånade ut till oss. Ungefär 45 euro sådär fick vi betala. Och jag tror att vi har Porto Morgan här framme. Det här ser definitivt ut som Porto Morgan. Stor hamnstad, ligger precis vid berget. Jo, men det här är definitivt Porto Morgan. Han behövde egentligen bara hålla koll på oss medan vi snorklade. De flesta av oss kunde simma, och kan man simma kan man snorkla. Men han visade oss också ett rätt bra ställe att göra det på, men... ja, vi ska se till att det inte återbetalar stället. Oj, fan! Okej, det där var kanske inte riktigt det sätt som jag hade tänkt att den här videon skulle fortsätta på. Jag hade tänkt att vi egentligen skulle flyga runt lite. Vi skulle prata lite om min semester, och jag skulle tänka tillbaka på lite trevliga minnen därifrån. Och så visade det sig att vi störtade bara rakt ner i vattnet. Så helt plötsligt så får Puerto Morgans fiskare en helt ny utmaning. De behöver plocka upp en Super Hornet från havsbotten. Ja, i alla fall så har väl den där undervattensturen som de flesta av turisterna på TripAdvisor fullständigt hatade, och som vi därför inte åkte med, någonting nytt att se på.